Östersund. 8:58, jag är på väg till Östersund för att ha lite möten faktiskt. Jag ska träffa Göran, prata om försäsongsträningen och egentligen se hur säsongen kommer planeras. Jag kommer fortsätta på Östersund Frösö Golfklubb tillsammans med Knövsjö Gamlans Golfklubb. Vilket är kul. Vi kommer träffa Robban och Tobbe som har golfhallen i Östersund där försäsongsträningen kommer att ske. Så håller du till i Östersund, håller utkik för kommande träningar just där tillsammans med mig. Och sen ska jag också träffa Mattias, Mr. Hednoff, som ni säkert känner igen i det här laget. Vi har en föreläsning planerad 25:e i första som ska bli superkul att göra. Vi ska fokusera på fysträning för golfare, eller träning för golfare ska jag säga. Skadeförebyggande, utvecklingen av den, vad vi vet idag mot vad kanske myterna säger. Väldigt, väldigt intressant, och jag tror den kommer bli typ hur bra som helst. Har du möjlighet att gå på den, missa inte det. Jag håller på att prata med Mattias om att på något sätt göra den så att fler kan få ta del av den. För även om vi har den på plats i Östersund, så vore det en intressant möjlighet att helt enkelt kunna dela med sig av den på något sätt och göra den värd att sprida där ute. Men det är dagens plan, vi kör. Så på väg in till Östersund centrum för att möta upp Mattias på gymmet. Förhoppningsvis träna lite, snacka lite, bygga upp idéer kring föreläsningen som sagt, vi får se vad den tar vägen. Det ska bli jättekul, det ramlar in en massa anmälningar till den. Ja. Nu är vi på den graden igen. Okej, nu svingar jag bak. Den rör sig. Den roterar den. Och den kommer från, ja, böjer sig framåt, eller hur? Ur en golfteknisk synpunkt. Kommer det? Nej, det kommer inte börja sig framåt. Det kommer börja sig åt vänster. Kommer där upp typ. Vilken del av ryggraden kommer du att se framåt? Åh, vad jobbigt! Så du ställer upp. Och hur... Håll i höften också, eller ryggraden. åt vilket håll är din höft tittad nu? Min höft är tiltad, här har jag... Alltså framåt eller bakåt? Framåt. Och vad händer ifall du vrider fram höften på den där? Ja, fram höften? Ja, då är ryggraden bakåt. Ja, det gör alltså en extension i ryggen, så du har en bakåtböjning i ryggen. Precis. Ja. Men när jag börjar rotera, då böjer jag av en lateral böjning. Så då böjer jag mig däråt. Du har fortfarande en extension i bröstkorgen ju. Så jag har... Exakt. Den däråt. Ja. Så att det är exakt. Den roteras och... Ah. Typ sådär. Men det är mer liten. Timmar med Mattias. Jag känner mig väldigt effektiv idag, men det var ett jätteintressant möte med Mattias. Den här föreläsningen kommer att bli bra. Den här föreläsningen, jag tror vi har hittat en väldigt lagom nivå att lägga det på. Men vi har också hittat ett bra sätt att lägga upp det för att hitta den här balansen för att vara, för att hjälpa golfare helt enkelt. Det är egentligen det vi gör. Vi är inte ute efter att lära, det är klart att vi ska lära golfarna, men er som är med på föreläsningen, det kommer handla mer om hur vi kan hjälpa er framåt, mer vad det kommer handla om att lära er allt vi kan. Det är svårt att hinna med på 2 timmar. Så det känns jättekul, och som du hörde så finns det jättemycket vi kan. Alltså jag kan förstå att man på sätt och vis hör och ser det vi pratar om som lite överkurs. Att man ser det som lite väl svårt.
om jag arbetar med en människa som använder kroppen, för det är det vi gör när vi går så här, och jag inte förstår hur kroppen funkar, då är jag ute på väldigt djupt vatten, för då vet jag inte hur det jag gör faktiskt kommer påverka kroppen. Så det vi måste förstå egentligen är att grund och botten så kommer tekniken att påverkas av vad kroppen kan och inte kan göra. Och det jag som golfcoach måste förstå, det är att om jag förstår vad som händer i kroppen, då kan jag också förstå hur de olika förändringarna i tekniken kan göras, eller huruvida de förändringarna kan göras eller inte. Och det är precis anledningen till att jag älskar och älskade och älskar fortfarande TPI och det de står för. Men på samma sätt är det här nästa steg och nästa förståelse för helheten, och det är det jag tycker är så intressant. Det är det vi måste förstå, och också du som golfare kanske måste förstå att din kropp har mycket mer med att göra än vad du kanske tror. Och det är häftigt för mig, för jag, varje gång jag träffar Mattias, varje gång jag nördar ner mig lite extra, så lär jag mig mer om hur allting hänger ihop. Och det känns helt... Nej! Oj! Där inne var jag och spelade paddel, som du såg. Första gången jag var på paddelcenter Östersund, golfcenter Östersund. Sen har jag flyttat hit och har bytt lokalrum och typ där borta för ett tag sedan. Kul! Min första gång spelandes paddel i typ 5 minuter. Jag lovar att det är någonting jag kommer göra oftare när jag ändå är här och jobbar. Så det är som en extrem lyx att ha. Men i alla fall, nu åker jag hemåt 1,5 timmar här, 2 timmar hos Mattias, 2 timmar hos Göran. Det var en produktiv dag. Nu har jag 10 mil kvar att rulla. Och ja, det är kul. Så det är intressant att göra något av det här. Jag tror vi kan ha mycket att se fram emot även till dig som tittar och följer, att helt enkelt se vad... Jag hoppas jag kan spela in lite videos inne i golfhallen. Jag hoppas jag kan spela in lite videos med Mattias. Alltså det är mycket bra på gång. Fasen vad kul är när det är saker på gång. Nu släckte jag, insåg jag. Men det är kul när det är saker på gång. Det är liksom, det är kontentan, det är det vi behöver veta. Det visste ni väl redan, men jag hoppas ni uppskattar lika mycket som mig. Nu kör vi hem.